presenteras av... Hej, Christer med personal här. Välkommen till vår butik, nu även på nätet. maxikasta.se. Jag står här efter en rafflande tillställning ändå. En målsnår sak som kändes som att det här skulle kunna bli en 5-5 ändå. Men vi vinner på straffar. Ja, verkligen. Men det är en bra match från oss. Det är stabilt, men vi måste också ha respekt för Timrå. Det märks att de är individuellt skickliga där ute och att de har hittat någonting i deras spel som gör dem mycket bättre. Jag tycker att det är en markant skillnad mot när vi var där uppe sist. Då var det som att vi bara sköljde igenom dem totalt och de har verkligen steppat upp där. Och sen mycket som händer och vi tycker ändå som jag sa, vi gör en bra match. Mycket avslut på mål, vi kunde ha fått lite mer utdelning och i slutändan så står det där med att få göra världens räddning i overtimer och sen så tar vi extra poäng i straffar. Så ändå, känslan är ändå bra. Ja, det var ju, vi hade ramen, de hade ramen, det var ju chanser överallt idag. Ja, men verkligen, och sen så, jag menar, framförallt denna perioden så kommer de in i ett bra sätt och de kommer in i ett bra momentum i matchen för att de får spela tre raka powerplay, jag menar, och spela 5-6 minuter powerplay, det gör ju någonting med spelet, att man bygger en bra känsla och går framåt och sen tycker väl att vi kanske förtjänar att ha lite mer powerplay än vi hade idag, så att det kunde ha gått åt vilket håll som helst idag. Om vi går till slutet då, straffar, det hatar du inte. Nej, men jag har ju en bra känsla när jag tar i pucken på straffarna. Det känns som att om jag bara gör rätt saker som jag liksom har bestämt mig för så har jag goda möjligheter till att sätta dem. Vad tänker du när du åker fram då? Jag menar, det har ju hänt några gånger nu under säsongen. Ja, men jag... Hatar du målvakterna något? Nej, ingenting. Nej. Jag bara bestämmer mig för vad jag vill göra. Nej, men jag älskar ju känslan. Det är någonting speciellt med att vara den där personen som avgör. Och, ja, exakt. Alla tittar på mig. Nej, men den känslan älskar jag. Och jag bara, det är bara det jag tänker på. Den känslan har jag framför mig och den vill jag åt. Så att, det är lite en morot när man går fram också. Vi vill ha 3. De gör en synkvittering. Men vi får 2 och vi får skicka hem nästan 7000 glada människor. Det är ändå en god känsla, kan jag tänka. Det tar vi väl ändå. Ja, det gör vi.